Live from Buster Sun with your host, EGE. Tack, tack. Tack, tack, tack. Snällt. Ja, jag måste hålla nere volymen lite grann för att sänder från bunken, karantänen. Så att jag ska försöka göra en late night special utan att väcka grannarna. Ja, ni vet alla, som Gessle säger. Det är tuffa tider för en trummare. Jag vill inte prata politik egentligen, men om det är några som förstår vad gig-ekonomi innebär så är det ju faktiskt vi musiker. Och visst, det är tufft att få alla gig inställda från en dag till nästa. Men det är inte alla som förstår vad vi pratar om. Jag snackade till exempel med en trombonist här om dagen. Han bara svarar oförstående. Gig? Inte alla mina konstmusikerkompisar har märkt av något större publiktapp. Folk lever sina bubblor. Nu är visserligen 0 - 0 är lika med 0. Ja, enkel matematik. Jazzmusiker är en annan grupp som lever på som vanligt. Till och med i USA. Jazzens hemland. Ja, men jag menar, hur ofta behöver de oroa sig för att komma över Trumps nyligen satta gräns för högsta tillåtna publikantal i offentliga miljöer på 10 pers? 10 persons, frankly. Ja, mina jazzmusikerkompisar har alltid klagat på att de inte tjänar någonting. Jag brukar skälla på dem. Säger, guys, you gotta stop play that free jazz. Well, vad ska man göra? Om ni undrar varför nätet har gått så långsamt nu på slutet så är det för att alla live-framträdanden har flyttat in online i form av Facebook-livesändningar. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tittar på det och tänker, Jesus Christ! Är det här publiken måste stå ut med? Oh well, sorry guys. Jag bara skojar. Jag har ju som helst märkt att den marknaden är mättad, så att jag tänkte prova en annan konstform som också står med, ligger med varmt om hjärtat, men som jag inte har prövat på i stor utsträckning, nämligen komedi. Men jag är besviken. De har det inte heller så fett. De tjänar inte en corona. Sorry. Ja, vad gör man? Det enda som får en mer uppmuntrad de här dagarna är sprit och brudar. Och nu får man inte ha det sistnämnda heller. Ja, det gör ju inte jättestor skillnad i just mitt liv eftersom summan av antalet booty calls verkar stå i omvänd proportionalitet till antalet extra kilos, va? Men well, well. På det, var inte det mesta bättre för? Ja, jag har ju äldre musikerkompisar snacka om före AIDS. Inte för att jag tror att just de jag pratar med hade det så mycket bättre före AIDS, men well, men vi då? Vi kan snacka om hur mycket bättre det var före AIDS, före corona, före samtyckeslagen. Sorry guys. Oh well, well. Jag ska inte bli långrandig. En annan har jobb att göra. Said no musician ever. All right guys, thank you very much. Ses nästa torsdag. Ha det bra. Tack.